Charlotte bad mig kort att reflektera kring det här med innovation och digital innovation. Som det är också någonting som jag jobbar med när jag inte är här. Och ja, en sak som jag tänker mycket på, det är det här att när vi säger innovation så menar vi ofta att vi ska tänka nytt. Men i vår digitala tid så betyder det minst, om inte mer lika mycket, att börja göra nytt. Och jag blev så glad när Danisa sa att det handlar om att börja testa i praktiken saker och se hur användarna reagerar, interagerar. Vi måste kartlägga användarbehov i de verkliga användarsituationerna. Vi måste ta fram prototyper på sånt som vi inte tidigare haft någon lösning på för att sätta händerna på användare. Och det är bara användarna egentligen som kan vara med att utveckla och testa och vidareutveckla och utvärdera tjänster. Så digital innovation handlar om att gå från att tänka till att börja testa, att börja göra. Och jag tar ett exempel från förra sommaren när jag hade glädjen att vara med på en workshop som PTS gjorde i Almedalen. Där vi hade fokus på tillgänglighet. Och då tog vi det väldigt brett. Det handlade både om tillgänglighet till själva de fysiska lokalerna i Visby med kullerstenar. Men det handlade också om tillgänglighet till samtalet. Och vi gjorde ju det här upplägget var en workshop. Och då märkte vi ju ganska snabbt att det som vi trodde var så självklart att teknik skulle kunna lösa var ganska knepigt. Till exempel så gjorde vi då den här workshopen som både direkt textades och tolkades till teckenspråk. Och då tänkte vi ju inte på att varje grupp, först har vi en liten introduktion från scenen och sen sätter varje gång grupp igång. Vem ska tolken följa? Och den som vi skulle göra en enkel videofilmning som vi tänkte att vi gör det via Facebook Live. Eller så gör vi det via YouTube och gör en direktsändning. Och så kan bara den här direkttextningsremsan, den kan väl bara läggas ovanpå. Hur svårt kan det vara? Och fönstret med teckenspråks tolkningen, den kan väl också bara läggas ovanpå. Vi har ju de här tre dataströmmarna. Och där klurade vi ganska länge. För det var inte så här lätt. Utan vi fick samarbeta med ganska många olika personer som hade lite erfarenhet tills vi kunde lägga ett pussel. Vi fick till exempel ha en väldigt speciell rigg för att kunna i det här workshopsamtalet filma så att det skulle kännas levande och inte bara att om man nu ska vara delaktig i samtalet, inte bara titta på några som workshoppar, så måste man tänka ut alla olika aspekter av delaktighet. Och jag ser ju redan i år, ett år senare, att det finns lite ny teknik som kommer göra det här ännu lite lättare. För vi vill ju att man ska kunna följa de här mötena och samtalen på distans. Vi vill ju öppna upp de stängda dörrar som finns där. Allt kan vara från att det är för liten lokal så att alla fick inte plats och fler ville vara med i samtalet. Till att det var för svårt att komma upp för det fanns ingen ramp. Till att det var gick lite för snabbt. Och det fanns inte tid för alla så vi skulle vilja förlänga diskussionen kanske i ett forum efteråt. Och här ser jag att det finns jättemycket innovation att göra också kring möten och kring samarbete. Och jag är jätteglad att Danisa var med och att vi hörde från Robin i morse om några av de tekniska lösningar som finns som kan hjälpa oss att kommunicera med varann oavsett alltså de här översättningstjänsterna, de här, oavsett vad vi har för modersmål, vad vi har för funktionsvariation, vad vi har för kunskapsnivå, var vi finns. Även om jag tror på Peter Erikssons bredbandsutbyggnad, det blir säkert jättebra, så vet vi fortfarande att ibland sitter kollegor
med liksom varierad uppkoppling och ska också vara med på 100% och vara delaktig. Och jag tror att fler kan bli inkluderade i samtal, i arbete, i nöje, i samvaro med ny teknik. Och att, som Danica var inne på, att det inte är näst bäst med en teknisk lösning alltid. Att den ibland kan ha en förhöjande effekt som gör att man kan känna bättre, förstå bättre, höra bättre än vad man skulle kunna gjort utan den där lösningen. Och jag har en uppdragsgivare som berättade för mig häromdagen att ett försäkringsbolag som sa, alltså det är flera kunder nu som vill inte gärna prata med någon av våra handläggare. De vill hellre prata med en av våra robothandläggare. För de vet att man får mer oberoende rådgivning. Att de är mer fokuserade. De är ju alltid pigga. De har aldrig liksom sockerfall eller på dåligt humör. Och det här tycker jag är ett intressant skifte. När vi användare börjar säga, förhöj den här upplevelsen åt mig med någon form av teknik. Och när fler och fler säger det, då tror jag också att tjänstutvecklingen, de som jobbar med tjänstutvecklingen kommer förstå igen. Tillgänglighet, användarupplevelser är ett hygienkrav och där ribban liksom höjs och höjs för varje år som går. Och därför tycker jag att PTS innovationstävling som vi nu ska få höra mer om är så bra, för att den hjälper oss att se lösningar, eller den möjliggör för utvecklare att ta fram lösningar som vi kan börja testa och använda. Inte bara prata om att det går att göra. Så det ska ni nu strax, ni har säkert varit runt i lokalen också och tittat på några av affischerna här där både hjärnorna bakom och lösningarna beskrivs. Men nu har vi chansen att hylla dem, de ska få diplom och känna er uppskattning. Och det är förra årets tävling då, de vinnarna. Men vi ska också blicka fram. Och jag skulle vilja börja med då att som första del att välkomna upp Anders Fransén från PTS innovationskontor och Christer Oslin från Arbetsförmedlingen. Välkomna upp. Tack. En blå pippa och lång och... Berätta Christer om nästa tävling. Vad har den för fokus? Det tycker jag faktiskt PTS ska börja med. Ja. För det är moden till det här. Varsågod. Ja, nu har du temat arbetsmarknad för alla. Och det handlar om att försöka hitta digitala lösningar som ser till att det blir en mer tillgänglig arbetsmarknad för alla. Så att även personer... Underlätta för personer med funktionsnedsättning att kunna få ett jobb kanske och även behålla ett jobb. För det kan vara på arbetsplatsen också. Det är saker som inte är tillgängliga som vi har hört tidigare. Och varför, ni väljer ju själva temat varje år. Varför just det här temat? Ja, men vi ser att det är ett prioriterat område inom funktionshinderpolitiken. Och om man tittar i statistiken, Arbetsförmedlingen har tagit fram sån statistik som, där man kan se att det är en högre arbetslöshet då, inom de här grupperna. Så att, därför har vi... sett att det här är ett viktigt och prioriterat område. Mm. Vad hoppas ni få ut, Christer? Ja, alltså vi står ju bakom en arbetsplats för alla. Vårt mål är givetvis att fler funktionsnedsatta ska komma i jobb. Men att man också ska hitta nya möjligheter med den nya tekniken. Vi jobbar ju för fullt nu med, som ni tror jag, många känner igen, med nya digitala kanaler. Vi har innovationscenter, vi har också robotar, vi tittar in i framtiden. Men vi har vår grupp funktionsnedsatta personer och kunder som vi faktiskt alltid har hjälpt. Vi har ju varit med och tagit fram och hjälpmedel sedan 1990-talet till och med. Vi har ju konferenshjälpmedel, robothandskar, vi vet Stavarex, rättstadiesprogram, allt som vi har utvecklat om 15-20 år. Men nu har vi hittat en samarbetspartner och det är vårt arbetsområde. Vi är väldigt spännande inför det här samarbetet och det går bra också, vad jag förstår. Vi kan ju snacka med varandra. Va? Ja. Ni är ju två myndigheter. Hur samarbetar ni kring det här? Ja, ska jag börja då? Jag har ju kontakt med PTS i några projekt. Jag jobbar med ett teckenspråksprojekt just nu. Jag tittar på dig, du känner till det. Några förmedlingskontor, pilotkontor, Örebro och Leksand, så där vi försöker flytta fram positionerna eller att inom 5 minuter få en tolkebild när man kommer till direktservice. Då kommer jag i kontakt med PTS och den vägen har utvecklats. Sen har vi börjat samarbeta kring den här tävlingen och det finns mycket nu när det gäller vårt innovationscenter och tillgänglighetsaspekter som kommer
med full kraft inom Arbetsförmedlingen. Så att, men vi har mycket kvar att göra. Ja, men vi ser att det är jättespännande här. Vi har inte samarbetat just innovationstävlingen runt med andra myndigheter, men just det här området då, att få den expertis som Arbetsförmedlingen har, som är experter på det här området, och hela det nätverket, det är en helt annan typ av myndighet, så mycket större än vi är. Så det är jättebra, tror vi. En sak som alltid är intressant när Arbetsförmedlingen gör saker, det är ju att ni når ju väldigt, inte bara når ni många människor, men ni når ju i princip alla Sveriges företag om ni vill. Kan man tänka sig att ni också kan vara en kraft för att få ut några av de här lösningarna till, kallar ni dem uppdragsgivare eller kunder? Alltså de företag och arbetsgivare som anlitar er? Brukarorganisationer, vi samarbetar med skattemyndigheter, med Försäkringskassan, kriminalvården har vi gjort, tvingade att göra så att säga, enligt lag. Men vi i den här tävlingen, då tar vi tag i vårt eget nätverk. Och det är våra tidningar som går ut överallt, och det är våra arbetsgivare och det är våra... Så att vi bidrar. Idéerna kommer att få extra stor spridning i år, Anders. Det hoppas jag. Det tror jag också. Vårt intranät, och det är 13 000 arbetsförmedlare som ser det här då och då. Och så det sprider sig i alla nätverk, och vi är ute på kvällar och mässor och företagsringar och sådär och informerar om det här. Och jag hoppas att vi får bra bidrag nu också, som underlättar för vår grupp, alltså funktionsnedsatta, i arbete. Det är det som är fokuset då. Hur lyder liksom tävlingsbeskrivningen? Vad är det man kan tävla med? Nej, men man kan tävla med, man ska vara en svensk företagsorganisation. Man ska söka innan den 15 juni, sista ansökningsdagen. Det finns mer information på pts.se. Så man kanske inte ska börja idag då blir det lite kort tid. Ja, vi tror att man kan hinna om man har en bra idé och har gjort visst bakgrundsarbete, så kan man försöka få till det. Det tror jag. Det ska inte vara allt för svårt. Men en bra lösning, alltså en digitalt tillgänglig lösning som gör just det här som jag pratar om, att man får till kan hjälpa personer med funktionsnedsättning få ett jobb, men även då är tillgängliga för alla. Så att det är hela här design för alla som vi också pratar mycket om. Det är viktigt då. Vad vinner man? Man kan söka pengar upp till 2 miljoner. Och det är flera vinnare, är viktigt att säga. Förra tävlingen som ni kommer att se är väl 13 vinnare. Så att det är en väldigt bra tävling, tycker vi. Det här ser jag väldigt mycket fram emot. För det här har väldigt stor användarnytta. Så vi får se bidragen någon gång efter sommaren kanske. Vi kommer att fatta beslut här i slutet av året vilka som är vinnare. Så att vi har lite jobb framför oss. Det är viktigt det här också, att vi har ju kontakt med arbetsgivare, du var inne på det. Men vi har också 1200 specialister, bland annat arbetsterapeuter och psykologer, som hela tiden jobbar med kompensatoriskt stöd. Det kan vara tekniska hjälpmedel, stödhjälpmedel. Och här kopplar vi på vinnarbidraget, får ju stöd ut här. Så det här kommer ju nästa bekymmer, det är så att säga att man ska kunna leva, utveckla en idé och så kunna leva på det här där ute. Utveckla den själv så småningom. Och det är det problem man har när man är ung entreprenör. Ta fram en ny produkt som ska leva. Men här inne finns det ju entreprenörer som lever. Man får både pengar, man hamnar i ett sammanhang med brukare och användare som förstår, som kan vara kritiska testare. Man kan få kontakt med föregående års vinnare, man får ett nätverk, man får er, man får era. Ni har ju mycket UX-folk och mycket, som du sa, innovationskontor dit man kanske kan få komma och jobba vidare med. Innovationscenter, där man kan få ta vidare sin idé. Ja, just det. Så det här ska bli väldigt kul att följa. Mm. Tack för att ni var med. Tack. Här är en bra scenen. Beata går fram, läggs fram på scenen, tittar lite på iPaden i den. Pressar upp läpparna. Vi ska nu titta på vinnarna från den 13:e innovationstävlingen. Och syftet var att tillgängliggöra webbplatser och förbättra upplevelsen av innehållet. PTS sökte förslag som använder innovativa angreppssätt och metoder för att effektivt uppnå tillgänglighet på webbplatser. Den hette Bäst i branschen, den här tävlingen, den här omgången. Det var 51 bidrag. Av dem så har 13 vinnare klarat sig hela vägen. Och de ska nu få finansiering, eller de har fått finansiering från PTS. Och då gör vi så, ni är beredda i gången. Och det kommer visas filmer om var och en av de här vinnande bidragen. Ni kommer få diplom av dem. Och sen så vill jag att ni ställer er här i mitten, för vi vill också såklart ha en vinnarbild och ni vill ha vinnarapplåderna. Då
Då tittar vi på filmen. Dan tittar upp mot skärmen. De stiger lite åt sidan. Vi ser en kvinna på skärmen som blir sminkad. Lila ruta i den står det PTS. En man som tog framför en kamera, bäst i branschen. Kort om PTS innovationstävling 13. En kvinna med lockigt hår som ler i solsken. En annan kvinna som ler med kort hår. PTS har ett uppdrag att arbeta för digital inkludering. Och med det menar vi att alla, oavsett funktionsförmåga, ska kunna ta del av digitaliseringens möjligheter. Innovationstävlingarna är ett av de sätt PTS använder för att främja digital inkludering. Tävlingen Bäst i branschen syftar till att få fram tillgängliga och användbara webblösningar, information och applikationer som gör att alla användare kan ta del av informationen eller använda applikationerna. För många personer så innebär digitaliseringen en enorm möjlighet att ta del av nya tjänster och webbplatser. Men om de här tjänsterna och webbplatserna inte är utformade på ett tillgängligt sätt och alla inte kan ta del av det, då kan det istället bli ett hinder. Vinnarna i den här tävlingen har på olika sätt visat på bra förslag på användbara och tillgängliga webblösningar och applikationer. Och de utgör jättebra exempel för andra på hur man kan skapa tillgänglighet och förhöja upplevelsen för alla användare. Det är PTS jätteglada för. En kvinna som står och blickar ut över ett landskap med höga träd. Vinnare, Asperger Center, står det nu. Vi ser Gunilla och Hanna. Ja, vi utvecklar ett föräldrastöd på internet till föräldrar som har ASD. Det svåra jag kan tycka är att få kommunikationen att gå fram. Helheten i kommunikationen för att det inte ska missförstås. Vår vision är att föräldrar med ASD ska få en lättare vardag. Ingen dag var den andra lik. Det var utmaningar varje dag. Både med förskola, men med också skola, framförallt var också kommunikationen mellan barnen. Hur skulle jag hantera det? Föräldrar med ASD är en grupp som växer. Det blir allt fler. Och det finns inte särskilt mycket stöd riktat till den här målgruppen. Det är verkligen på tiden att stödet dyker upp. PTS, vi ser ett filmset. Vinnare är Jond, mätverktyg för webbtillgänglighet. Vi ser Thomas och Lina, användbarhetsexpert. Vår vision är att vi ska skapa ett mätverktyg som mäter tillgängligheten på olika webbplatser. Myndigheten för delaktighet jobbar för att alla människor i samhället ska kunna delaktiga på lika villkor oavsett funktionsförmåga. Det är bra att veta hur man ska göra för att implementera standarder och riktlinjer så att man vet att man gör rätt från början och inte behöver göra massa dyra speciallösningar i efterhand. Framtiden är ju att vi ska kunna få fler webbar som är tillgängliga för alla där personer med funktionsnedsättning också kan ta del av den information eller de tjänster som erbjuds på webbarna eller appen. PTS. Tillbaka till filmsättet igen, det släcker ner. Nu har vi vinnare Daka. vtkollen.se. En man, Mikael Snapprud. Glasögon, lockigt hår. VT-kollen-projektet, det är ett projekt för att utveckla verktyg till att mäta webbtillgänglighet. Det är jätteviktigt för medborgare att kunna ta del av digitala tjänster. Därför behöver de som är ansvariga för digitala tjänster ha de verktyg som gör det möjligt att utforma dem på ett bra sätt. När vi såg utkastet till webbtillgänglighetsdirektiv från EU-kommissionen så såg vi att här är någonting som fattas. Här behöver man göra någonting. Det finns väldigt många riktlinjer som berör olika delar av webbutveckling och det är lätt att man glömmer bort en del av dem. Och därför kan det vara bra med ett verktyg som systematiskt går igenom punkt för punkt. Visionen är att bidra till bättre webbtillgänglighet i Sverige. PTS tillbaka till filmsättet. Vinnare, digital interpretations Scandinavia, digital tolk, Birpal och Leila.
Vi ska öka tillgängligheten för alla som vill kommunicera i Sverige men inte har det svenska språket. Innan att börja lära sig svenska och få permanent skulle jag boka en tid hos läkare. Och när jag hörde till vår central läkare sa till mig att du måste att operera nu för att den här problemet är lite farligt. De som framför allt hjälps av projektet, det är ju nyanlända eller flyktingar som nyligen kommit till Sverige. Om den här app det fanns då till, det skulle jag behöver inte att vänta 3 veckor. Vår vision är att skapa ett Sverige där många människor kan verka även fast de inte har lärt sig svenska än, men kunna vara en aktiv och integrerad del av svenska samhället. PTS tillbaka till filmsättet. Alla vinnarna har nu stigit upp på scenen. Vinnare, dramaski, teckenpop. Matilda Bergman. Mörkt hår, stora blå ögon, klappan går. Vi själva har upptäckt att behovet finns. För just nu, när det gäller teckenspråksöversättningar, så är inte de optimala. Vi är inte fullt delaktiga på samma sätt som hörande. Så vi ville skapa en mjukvara som gör att vi kan delta på lika villkor som alla andra. Målgruppskommentar, Florian. På samma sätt som förhörande. Kanske de, kanske de vill justera volymen på tvn. Det är samma sak med teckenpop. Då, att, man kan ändra bakgrunden. Jag kanske vill ha teckenspråkstolken var någon annans plats på ruta jag kan välja. Jag kan också välja bakgrund på teckenspråkstolken. Kanske vill ha en lite ljusare. Det kan vara väl anpassat till synskador också. Det är perfekt anpassat för både synskador och döva. Teckenpop är en mjukvara som man kan använda till en teckenspråksöversättning. Det kommer att bli en plattform i webben i första hand. PTS, filmsättet. Alla klappar händerna. Vi har vinnare Imcode Partner, dialogportalen. Hilar Lohr, en äldre man, glasögon, grått hår. Det är ett projekt för att ändra vår dialogportal som vi använder för medborgardialog mellan kommuner och kommunens medborgare. Jo, eftersom jag är autistisk och också dyslektiker så blir det lite knepigt för mig att vara ute på nätet ibland. Mycket problem när man är på nätet är ju att det är för liten text, för stor text, allting ser bara plottrigt ut. Portalen tycks ha löst mycket av det. Eftersom ungefär 20% av den svenska befolkningen har kognitiva funktionsvariationer så behöver man bygga system som gör att de grupperna också kan kommunicera. Vår vision är att skapa en dialogportal som kan användas av alla medborgare i Sverige i de kommuner som väljer att använda våra verktyg. PTS filmsättet. Vinnare, Metamatrix, webbläsarsimulator. Vi har Pia och Andreas. Pia rödhårig, glasögon. Tagning 2. Vi startade det här projektet för att vi ser idag ett problem med att många webbplatser är otillgängliga. Våra uppdragsgivare brukar ha en idé om att de bör vara tillgängliga. Men de vet inte vad det innebär i praktiken. Vilket gör att då måste vi veta hur man gör. De verktyg som finns idag är väldigt komplicerade. Ja, framförallt är det personer som jobbar med att ta fram webbplatser som designers, strateger men även innehållsmänniskor som kommer att bli hjälpta av att se hur deras egen webbplats uppfattas av en person som har någon form av funktionsnedsättning. Idag så är vi ju exkluderande och det måste vi sluta vara. PTS. Vinnare. Online event 247 First Vet. David Prien och Linda Gruvstad. Många djurägare upplever djurvården som ganska otillgänglig i dagsläget och vi vill helt enkelt råda bot på det genom att skapa den mest tillgängliga veterinärkliniken i Sverige. Det som är fantastiskt nu som har kommit, det som vi ska titta på idag lite grann, det är den här nya appen som jag kan få direktkontakt med veterinären. Vi är den första och enda digitala veterinärkliniken i Sverige idag. Nej, men det här är ju stora möjligheter, för jag vet ju många gånger att problem att få ett bra svar snabbt. Och där får man ju direkt mycket enklare. Ja, men precis. Visionen med First Vet är att skapa den mest lättillgängliga rådgivningstjänsten för att man alltid ska vara säker på att man gör rätt val som djurägare. PTS. Vinnare.
Pepper Reed Audio ljudartiklar för alla. Ola Andersson och Nils Edvardsson. Vi bygger en tjänst för att ge människor möjlighet att lyssna på tidningsartiklar. Idag så är ju mobilen det som man lägger allting på. Med olika appar så får man den ju att vara vad som helst nästan. Och dit skulle du då kunna höra då att ha den här artikeltjänsten, Paper Read. Ja, det här projektet är till för alla som vill kunna lyssna på tidningar. Både sådana som idag läser tidningar men kanske inte har tid att göra det fullt ut. Och sådana som inte kan läsa tidningar för att de har problem med syn eller på annat sätt inte kan läsa en tidning. Om man ska ha punktskrift då måste man bära med sig den. Och det är inte alltid så lätt att läsa den om man sitter på ett tåg till exempel. PTS. Vinnare, Stellacon, webbverktyg för skapande av tillgängliga dokument. Kristina Jansson, Mimmi Albertsson. I det här projektet så ska vi ta fram ett webbaserat verktyg där man kan kontrollera tillgängligheten i PDF-dokument. Vår vision är att fler ska bli inkluderade i samhället och kunna ta del av information från myndigheter eller företag. Det är svårt att hålla reda på riktlinjerna så tillvida att de är ganska omfattande. Det är svårt även för en insatte och då blir det ännu svårare för de som jobbar med det väldigt sällan. Utan stöd från PTS hade vi inte kunnat gjort det här i lika stor utsträckning. Då kanske vi hade kunnat gjort någonting litet. Ett sånt här verktyg skulle ju hjälpa oss att visa var i dokumentet det brister. Vilka saker vi behöver justera. Det kommer vara ett webbaserat verktyg där du kan ladda upp och analysera tillgängligheten i PDF-dokument. PTS. Vinnare, text och media. Funkify. Hampus Zetfors, Lena Furberg. Det Funkify vill göra är att demonstrera hur webben kan upplevas av människor med andra funktionssätt. Målgruppskommentar, Daniel Enström. Det finns inget ställe där allt är samlat. Det känns som att man måste leta runt på massa olika ställen för att hitta hjälpmedel för att liksom visualisera saker och påvisa saker för kunder. Det som man får med sig när man använder Funkify är att man så här, utan att veta någonting om funktionsnedsättningar så kan man få själv mixtra med sin egen webbplats så att man ser hur den kan uppfattas. Fler produkter och tjänster skulle absolut bli mer tillgängliga om det fanns lätta verktyg för utvecklarna att arbeta med tillgänglighet. Vi vill se Funkify användas i webbprojekt världen över. PTS. Vinnare. Ungapped. Landningssidor för alla. Vi har Christer Schippling och Oskar Vrise. Vi kommer att anpassa landningssidor för människor med synnedsättning och dyslexi. Projektet är en vidareutveckling av ett tidigare projekt vi gjorde där vi tillgänglighetsanpassade nyhetsbrev som skickades med vår plattform. För mig är det att när det är dåliga sidor så blir det att jag hoppar över att läsa. I vissa fall så måste jag läsa och då uppstår väldigt mycket frustration. En bra sida för mig är just om det man väljer få färger och att det är höga kontraster. Antingen väljer man ljus bakgrund, väldigt ljus eller väldigt mörk bakgrund. Vår vision är ju att skapa det första landningssidesverktyget som faktiskt har haft tillgänglighet med som en av grundpelarna i designen från dag ett. PTS. Vinnare, Vend. Web- och appskapande för alla. Jag har Tom Söderlund, vd i en stark blå. Projektet heter App och webbskapande för alla och handlar just om att alla ska kunna göra mobilappar och webbtjänster utan att koda. Det finns ju mycket här som man skulle vilja lära sig mer om som sagt, och att själv kunna bygga upp webbsida. Det är bara 0,5% av världens befolkning som kan koda och den här världen blir allt mer digital, så det är ett stort problem som vi måste lösa. Varför är det svårt? Jag har egentligen aldrig lärt mig det. Jag skulle tycka om det finns ett verktyg som gör det lättare för mig att lära mig det här. Visionen är att man vaknar på morgonen med en grym idé och redan på samma eftermiddag så har man en färdig app eller webbtjänst som löser problemet. PTS.
Stå nu här kvar och gläds scenen. För ett gruppfoto, men ni får gärna göra det så att de längre av er ställer er längst bak. Det blir ingen gruppbild när det är så här brett. Så att om de längre av er ställer er längst bak och man ställer sig framför. Och sen så kör vi en sån här. Woo! De börjar klappa händerna. Då blir alla det fotografering nu. Tryck ihop er för fotografering. Inglaset är på mig. De försöker trycka ihop sig i mitten på scenen. En kvinna med mörkt långt hår kommer fram och försöker ta ett fot och hon gestikulerar med händerna att de ska trycka ihop sig ännu mer. Hon får med allihopa. Försöker ställa dem lite till rätta så att de inte står och blockerar varandra. Tar ett till foto. Göta står och tittar på och håller takten med händerna. De poserar, alla vinnarna på scenen. Ler lite grann. Så mycket innovation och så mycket användarnytta som ryms i det här gänget. Tack för det som ni har utvecklat och som ni fortsätter att utveckla. Tack för att ni var här idag. Det som har funnits på scen idag, minus Petter, ligger kvar på webben om ni vill visa för någon annan eller titta igen. Stort tack för att ni kom. Slut för idag. Publiken applåderar. Jag applåderar också. Vinnarna går av scenen.